Hej och välkommen till Bandjournalen. Där du hittar det nyaste, senaste, intressantaste och nördigaste som rör Kiss och Kiss vänner. Vi har en jäkla massa grejer att prata om den här veckan. Vi ska dels prata om The Holy Grail av alla bootlegs som nu är officiellt utgiven. Vi ska prata om ett restaurangmysterie i St. Louis. Vi ska dessutom titta på när Gene Simmons ryter ifrån i politiken. Han har också en prisdumpad lyxvilla. Det finns ett sällsynt livstecken från Vinnie Vincent. Och sen ska vi skicka ut er allihopa på öppet hav. Men nu så kör vi. Vi inleder med den absolut tyngsta bomben som väldigt få visste om innan det sa kaboom för några dagar sedan. Och jag pratar förstås om Kiss Destroys Anaheim 76 som nu släpps som ett officiellt livealbum den 22 augusti i år. 50 år, sisådär. Den här spelades faktiskt in på plats. Man hade Eddie Kramer på plats. Men sen av någon anledning så gavs aldrig den här plattan ut officiellt. Men för er som har varit med länge vet att Destroys Anaheim, det är gött det. Och men när Kiss gör någonting så gör man det mycket. Det finns alltså en hel, vad är det man säger i USA, plethora av. Men om ni nu inte hade koll på allt det där så kör vi allting i ett sammandrag presenterat i en väldigt snygg förpackning. Rulla bandet. Ja, och sen så går vi vidare till en dyster nyhet från restaurangbranschen. Den enda Rock and Brew-restaurangen i St. Louis-området i USA har plötsligt bommat igen. Och det efter mer än 9 års drift. Kontrasten är brutal om man minns den storslagna invigningen i Chesterfield för 9 år sedan då både Gene Simmons och Paul Stanley var på plats. Nu möts hungriga gäster istället av en skylt på trottoaren som kallt meddelar att verksamheten upphörde permanent den 28 juni 2026. Och det gick fort. Restaurangen serverade gäster precis som vanligt på söndagen. Men på måndagsmorgonen så fick alla anställda ett sms där det stod att de inte längre hade några jobb. Varför då radiotystnaden från ledningen? För att jag menar, det här är inga duvungar. Han som äger härligheten, han äger 50 stycken Wendy's restauranger i de närmaste delstaterna. Men det visar också att när stora franchisebolag lägger ner så sker det oftast över en natt därför att personalen inte ska sluta i förtid och framförallt skydda värdefull inredning från att, citat, försvinna, slutcitat. Och värdefulla saker finns det redan gott om. Ifall ni tittar på auktionsfirman GRS Auctions så har de affischerna uppe på fasaden och ni kan redan nu buda på Kiss-relaterade grejer från stängningen. Från de unika gitarrformade dörrhandtagen som faktiskt ser ut som gitarrhalsar till exklusiv Kiss memorabilia. De lokala fansen som har kommenterat det här meddelar att läget i Chesterfield helt enkelt var för dyrt och det är en adress där krogar ständigt öppnar och stänger. Men det är en dyster historia då för Kiss-universumet. Gene hävdar att den politiska polariseringen har gått för långt och anser att både människor på båda sidorna om det här politiska stängslet har gått till ren extremitet.
Simmons berättar vidare att han också förlorat 2-3 spelningar /gig för att han lokalt har påpekat att Donald Trump var USAs lagligt valda president och som borde respekteras som sådan. Och vi pratar alltså förstås om mellanåret mellan Trumps första och andra tillsättning, där då en annan farbror valdes till president. Den 76-åriga demonen, han reflekterar vidare över åldrandet och menar att många äldre tyvärr bara ger upp, när man istället borde öka farten när man ser mållinjen närma sig. Och där är ju faktiskt en sak som jag är helt överens med Gene Simmons. Hans råd till oss allihopa är glasklart: håll igång hjärtat, kyss en vacker kvinna, ät god mat och fortsätt att rör på dig. Simmons, ja, vi har mera. Han blir inte av med sin lyxvilla i Beverly Hills. Vi har pratat om den här flera gånger i Bandjournalen. Så att den här egendomen har fått sig sin 6:e prissänkning sedan den lades ut förra året. Och nu är priset nere på $11,5 miljoner. Ursprunget låg på $14 miljoner. Och det är jävligt mycket pengar, låt mig säga så här. Jag tror att dagskursen gör att det här skulle ligga på ungefär 120 miljoner spänn. Ja, vad har vi mer? Jo, vi har en annan person som vi väl känner till och det är Desmond Child. Desmond gick ut och berättade och sa att han har inte legat på latsidan det senaste året. För att han släpper ett nytt livealbum som heter Desmond Child Rocks the Parthenian. The Live Concert Album. Skivan spelades in i Aten i juni 2022 och är fyllt av låtar som man har skrivit till giganter som Kiss, Aerosmith och Bon Jovi. Det första smakprovet som släpptes, ja, det var I Was Made for Loving You med kanadensiska Justin Bellolo på sång. Vinnie Vincent bryter sin tystnad och Vinnie har varit inne på sin Facebook-sida igen och skickat en hälsning där han tackar fansen för deras tålamod och lojalitet. Och han meddelar att han jobbar på någonting som kallas för Vinnie Vincent Invasion Premiere. Och att han kommer att släppa masterinspelningar med outgivna låtar. Något exakt datum finns inte, men Vinnie lovar att den närmar sig. Och vi får tålamod. Och det är inte bara sommar, varmt och kladdigt, utan det kommer en blåsig höst också. Och vad är bättre än att åka på kryssning då? I alla fall tillsammans med bandet Dressed to Thrill. Våra vänner från förr. Och som är ett av de 2 mest framgångsrika och turnerande Kiss-coverbanden. I höst i alla fall så anordnar Tallink Silja en 40 timmar lång rockkryssning under namnet Tributes of Rock. Så mellan den 18 och 20 september så förvandlas en båt vid namn Baltic Queen
till en renodlad rockarena på rutten mellan Stockholm och Tallinn. Här kommer hyllas, frånsett och Kiss, giganter som AC/DC, Guns N' Roses, Creedence Clearwater Revival och totalt ett 10-tal olika tribute-shower. Och biljetterna ligger ute för 990 spänn och uppåt. Och vill man boka en hytt så är det nog ganska hög tid. Och vi avslutar nyhetssvepet med en annan tråkig nyhet som kanske inte drabbar oss svenskar, men däremot australiensarna. Och det var ju som så här att Ace Frehley Band skulle ju göra en turné utav Australien. Och den skulle ägt rum nu i september. Den är helt inställd. Bandet ber om ursäkt och tackar så mycket för stödet. Men i vanlig ordning noll förklaring till varför turnén ställdes in. Vi bara hoppas att de hittar dit så småningom i alla fall. Och då går vi helt enkelt och tittar på vad har Let Me Know-podden gjort sista veckan. Det är nämligen Marko Rovinen som har en egen liten serie som han kallar för Paus. Och i paus så tar han ju inte en paus utan mera puls på en pausare. I det här fallet då Jörgen Holmstedt. Och den här hade premiär i fredags klockan 6 och där får ni höra väldigt mycket om Jörgen, Marko, Anders Tengner. Jag själv är tydligen inblandad på den vänster också. Men ni får titta helt enkelt. Och jag kan säga så här. Nästa vecka så kommer vi bjuda på en hel del Berns heta vax. Och en hel del andra nyheter för den sakens skull. Så att egentligen så behöver ni bara sätta er, bänka er nästa söndag klockan 19.30 och tänka det att nu kommer Bernjournalen. Jajamän! Håll i blixtarna. Vi syns snart igen. Hej!